se vad som händer ikväll då. Ja, då är vi live och det var länge sedan. Hej på er alla härliga som är ute i kommentatorsfälten, eller vad heter det? Comment field. 127 redan på klicket. Det var ju fantastiskt. Oj. Idag så är det nämligen så att Öysten, välkommen som alltid, först. Tack. Och Håkan, redacted, vi gratulerar givetvis till din fantastiska andra intervju med Colonel Douglas McGregor. Välkommen hit ikväll till mig. Tack så mycket, Tim. Och jag tror också att min mamma Louise Sandström och givetvis Tommy, knapptryckaren, han kommer trycka på alla knapparna. Han ser vad jag gör nu för första gången på min kanal. Jo, jag gör så här. Och vad fan händer då? Presidenten av alla knapptryckare kommer in. Välkommen, Ulf. Var det han någonstans? Var det han? Vad fan hände? Jag vet inte. Från ingenstans. Du är välkommen hur som helst med din fantastiska talboksröst. Du är bättre än Stefan Sauk. Du borde läsa in alla talböcker. Så. Jag kan läsa in hans. Ja, precis. Hans egna böcker. Exakt. Ja, vad fan. Vad säger vi då? Ska vi börja med att vi bara går runt ett varv och så får ni säga vad ni vill om vad som helst innan jag går in på mina ämnen då. Håkan, du kan väl börja. Jag berätta lite hur det kändes med Mr. McGregor för andra gången. Jag tycker du gjorde en fantastisk insats där och alltså SVT och TV4 slängde i vägen. Det är bärmark som gäller. Berätta hur det kändes. Ja, det känns jättekul att han ställde upp en gång till. Och jag måste säga, jag var mindre nervös än vad jag var första gången jag fick audiens och gjorde en intervju. Då var jag så in i bomben nervig, för jag visste inte om han ens skulle dyka upp. Och så gjorde han det helt plötsligt, så man blev lite så här förstummad. Eftersom jag har följt han på internationella kanaler under en längre tid och beundrat hans kunskaper inom det här med historik och militära frågor och allt sånt där. Men jag blev ännu mer imponerad när jag tittade på Uffe Bergstrands sändning här och pratade om MSB. Och jag och Öysten kommer att ta upp samma ämne imorgon, när man alltså har skickat ut information till samtliga 16-åringar i Sverige om krispaket. De förutsätter liksom att det blir kris nu. Och vem fan har ställt till med kris i Sverige? Detta neutrala, fredsälskande folk i 200 år. Nu är vi helt plötsligt... Just det. Nej, det tror jag inte. Ja, det var väl vad jag hade på den frågan, Tim. Jag kan säga det som en kort kommentar, att jag låg med mobilen i sängen och tänkte, fan vad avslappnad han är. Det var precis som att du har aldrig gjort något annat, och det stämmer. Du var en helt annan bärmark än vad du var första gången, så du var liksom iskall. Och vad ska hända nästa gång? Vi får väl bjuda in dig till ett samtal med Reinfeldt. Jag undrar hur det hade låtit. Det blir nog tufft. Men vi kan väl vända oss till Bornholm och fråga Öysten. Du är ju uppe så här efter läggdags, så frågan är, hur ser du på tillståndet i Sverige precis exakt just nu? Ja, till att börja med så har jag sagt till Lena då att bara för att liksom undra vad fan... Alltså, jag ska bara gå på muggen, sa jag. Så nu har jag dragit mig undan och kör den här i smyg, den här liven då. Annars kommer ni undra, vad fan, alltså vänta nu. Klockan är ju efter 5 typ. Vad tycker om Sverige? Alltså, oj. Tim, det var alldeles för stor fråga. Alltså, den är ju penetrerat hur många gånger som helst, va? Och eftersom jag då är en jävla papegoja, så är bemärkelsen pratig, som man säger på fint språk, så är det väl så att jag ska inte utveckla det närmare, för då kommer jag ju fastna här själva på i fan i en halv timme, 2 timmar. Utan Sverige, va? Det är på katastrofens ruin. Det vi försöker göra då är, framförallt då just Håkan och jag på lunchklubben, det är att förklara. För mig i alla fall handlar det om att förklara på vilket sätt och vad är det som är tokigt, alltså. Och en av de grejerna, det var ju faktiskt som du inledde med, Tim, och
den här lysande intervjun som Håkan hade igen med Douglas McGregor. Det var ju hans, han var ju fram, bland annat så var han är ju väldigt pedagogisk i den bemärkelsen att han ställer frågor som väcker tankar hos de som lyssnar. Och som han sa då, jag tror vi tog upp det idag igen, Håkan, du och jag, bland annat då, så ställer han frågan att, men ni har ju haft då, alltså jag vill säga fredsplikt, så säger man fackspråk va, men neutrala i 200 år, har det varit en katastrof? Frågetecken. Och sen, då svarar ju svenska folket såklart, borde svara i kör. Nej, det har varit hur bra som helst va. Men vad är då problemet? Varför ska ni då gå med i NATO för sen då? Som är nästa fråga. Det är briljant pedagogik tycker jag va. Och så ringer man in det hela. Jag kan ju stanna där, men Sverige, det är bara att se som. Jag behöver inte göra det, för jag är inte där längre. Men jag var nästan dåligt att åka till Ystad till och med, så att så är det. Så jävla illa tycker jag om hur det är skött landet. Svenskarna älskar det svenska folket, genuint svenska folket. Och då menar jag svenska folket. Nu blir jag anmäld för hets mot folkgrupp förmodligen, men så är det. Ja, nej, du får köra häst mot sovgrupp helt enkelt. Ja, men, nej, men det är ju så. Jag har ju några bitar jag vill ta upp här som jag har sett de senaste dagarna som jag tycker är fruktansvärda. Men vi vänder oss såklart till Ulf här. Första gången du är med på min kanal. Först och främst vill jag säga tack för att du ville vara med. Och nummer två så vill jag säga, vad fan händer? Alltså, har du något senaste dygnet som du har reagerat över vad som händer i Sverige? För jag har grejer som har hänt för mig senaste dygnet. Du får fritt ord och liksom tycka till. Sen ska jag öppna upp våra ämnen för idag, tänkte jag. Mm. Ja, absolut. Man kan ju börja med att säga det här med NATO. Om hela världen var inbjudna i NATO, alltså alla länder, precis alla länder, och NATO bara var till för att ingen ska börja mucka med den andra, liksom. Då är det ju fantastiskt. Men det är ju en krigsallians. Det är ju vad det handlar om. Så den skiten ska bort. Och vad det gäller Reinfeldt, som Håkan sa alldeles nyss, så finns det bara två ord. Flytta härifrån, tycker jag. Det är faktiskt en som jag tycker borde emigrera. Svårt att bara tvångsemigrera faktiskt. Kör han till Arlanda och sätta han på ett plan som går någonstans väldigt långt bort. Kanske inte ens landar. Jag sa inte störtar. Jag sa kanske inte ens landar. Men vad det gäller då det här med läget alltså i Sverige och som jag känner nu. Alltså, den här sändningen vi gjorde igår om de här fantastiska filmerna. Man ska ha en krislåda om det blir krig. Alltså, man har lite konserv. Man har 3-4 burkar, 5 kanske, som tar slut på 2 dagar. Men bara tanken på att de gör de här filmerna, det är ju att förnedra oss, tycker jag. Jag menar, vilket krig hållit på i 2 dagar eller 3 dagar. Det liksom den ska hålla 72 timmar, var någon sa, den här krislådan. 72 timmar sen då, 73 timmen, skithungrig. McDonalds är bortsprängt, Ica är rensat, staden är platt. Nej, men det är så sjukt. Men det jag verkligen känner var igår, som jag reagerade på, det är att en tjej som jobbar i kommunen någonstans och sa att du har redan börjat prata om placeringar för krig. Då tänkte jag, vänta här. Och så var det någon annan som nämnde det här med 16-åringar eller ungdomar som får krisinformation hem. Det är vad jag har att säga just nu. Ja, tack för det. När man blir helt chockad va? Mm-hmm. Över vissa saker man ser och över vissa saker man hör. Och jag tänkte att jag skulle komma in på det här med det som jag kallar för malsifieringen. Jag har ju varit mycket i Turkiet. Jag har många muslimska vänner. Jag körde fönstret mot Malmö, som ni vet kanske, när jag bodde på Bergsgatan och på Södra Förstadsgatan. Och man såg ju väldigt många människor från Mellanöstern komma med sina bilar. Och det var fina bilar. Behöver inte vara avundsjuka på det. Men de hade irakiska flaggor, palestinska flaggor och alla möjliga Mellanöstern-flaggor. Och de skrek okvädningsord mot svenskar. De stannar till i varenda korsning, det som kallas utsparken då, runt omkring i Sverige när det är utspark. När de går ur gymnasiet och annat va. Och polisen kommer inte fram. Faktum är att polisen syntes inte. Det var mest ambulanser och brandkår. Och de kommer inte fram till akuten. För de här stannar ju och spärrar av alla korsningar. Skjuter stjärnraketer och bomber och granater. Och då har ju det här utvecklats och utvecklats. Och då har jag sett här i Malmö.
och i Stockholm och Göteborg. Reklam för Ramadan, reklam för att nu ska vi fasta och det ena med det andra. Pojkar och flickor ska inte bada i samma pool och det är fläskförbud i skolor. Och då skriver svenska skolor, vi är stolta att vara en fläskfri skola i Sverige. Och då tänker jag så här, jag såg Göteborg och Älvsborg häromdagen och jag vill verkligen höra Håkans kommentar, Öjsens kommentar och din kommentar på det här. Och ni behöver inte hålla med mig. Men jag blev fruktansvärt besviken på Reinfeldt som är ordförande då för Svenska fotbollsförbundet. Inte nog med vad han har ställt till med hittills med våra hjärtan som man borde ha stängt istället för att öppna. Men det är en helt annan fråga. Då kommer alltså in två flickor i hyckle. Den ena svarta tjejen i en svart sån här som jag kallar för, ja de har inte en sopsäck, det var ett plopphuvud då. Jag har ingenting emot människan, den här flickan. Jag har ingenting emot någon annan än familjen och våra regler i Sverige. Och så tittar jag lite längre bort och ytterligare en flicka med huckle då. Två muslimska flickor med huckle. De var inte mer än 10 år. De trycker ner åldern på de här stackars tjejerna som ska gå med den här förnedringsplagget. Så då är min fråga. När är det 4 tjejer, eller pojkar då, jag har inte det på sig, men de har annat kanske. När är det 6 tjejer? När är det majoritet tjejer? Ser känslan som att Reinfeldts uppdrag nu är att trycka in islamismen i svensk fotboll? Det är bara en del av vad jag ska komma till idag. Men såg ni det inte? Så är min fråga, vad tycker ni om det? Att de trycker in muslimska tjejer med hycklen, med barn som går in med våra A-lagsspelare i allsvenska fotbollsmatcher. Vi börjar med Håkan. Ja, jag har inte sett på det, men du beskrev det rätt väl, Tim. Ja, det enda jag kan säga det är fullständigt åt skogen alltihopa. Och Fredrik Reinfeldt, det var jättemånga som röstade emot honom när han föreslogs som ordförande i Svenska fotbollsförbundet, men de blev överkörda. Jag menar, han är en vandrande katastrof, denna man. Reinfeldt, han själv har ju ingenting med idrott i sin karriär att göra överhuvudtaget. Jag undrar om han ens hade ett medlemskort i sin lokala fotbollsförening i Täby när han växte upp. Det tror jag inte. Han är fullständigt olämplig. Och det tråkiga är ju att man väljer såna här korkade politiker till allting idag. Va? Jag såg att den här vdn på vad heter det, Nobelstiftelsen. Östen, kommer ihåg vad han heter? Norman. Han fick sparken. Jag kommer inte ihåg, men han har avgått nu. Ja, han fick sparken. Han fick avgå frivilligt. Ja, var hamnade han då någonstans? Då hamnade han som toppchef på UNESCO. FN-organet istället. Ja, det är klart han slutar som vd på Nobelkommittén för han har utsett fel personer till medicinpriser, de som uppfann det som mördar folk, det vill säga mRNA. Som egentligen inte var uppfinnare av det, de bara tillämpade det. De fick Nobelpriset av den här idioten. Och sen går han raka spåret till ett toppjobb inom UNESCO, alltså FN-organisationen, plus någon annan sån jättekommitté, global, jag kommer inte ihåg namnet. Jag såg det bara för några minuter sedan, just det här. Det var du som skickade till mig just den, för någon timma sedan kanske. Ja, men Reinfeldt, han är en vandrande katastrof, precis som Jens Stoltenberg, precis som Carl Bildt, som jag just har pratat om i lunchklubben. Han går från nya jobb till andra jobb hela tiden och så fortsätter att sabotera för vanliga människor. Och dessa människor är köpta globalister. Och vem fan som betalar dem för att införa hucklen i fotbollen, det vet jag inte, men någon måste ju göra det. De här människorna, Reinfeldt och Bildt och sådana här, och vdn för Nobelstiftelsen, gör ingenting om det inte finns en stor ekonomisk kompensation. De lyfter inte ett finger om det inte finns pengar. Det där ligger. Tack. Jag tror vi gör så här för att äggklockan inte ska explodera som en bomb i Gaza. Vi går till Ulf först helt enkelt. Och det jag frågar är egentligen samma sak, men jag vill lägga till det också här att som sagt, alla människor skyller på, ja, jag är inte rasist, jag är utländska vänner, man säger det ena med det andra. Ja, men det stämmer nog för de flesta, men jag menar att om vi då får in det här med att vi ska trycka in det här förnedringsplagget som det egentligen är för kvinnor, för jag kan ganska mycket om religion och även om islam. Så Ulf, jag kan ha rätt eller fel, men är det bra eller är det dåligt och vad beror det på att vi trycker in islam bland unga flickor i svensk allsvensk fotboll?
Är de bra på fotboll? Nej, vad skojar. Det är ju så här, tycker jag. Vad ska man säga? Det här med inkompetensen, jag måste ta den samt direkt, för det var det jag tänkte på, liksom hur man kan ta de här människorna, Kalle Bildt och alla, och den här nya som ska vara chef för någon skön stor organisation som gjorde värdelöst intryck i Nobelpriskommittén. Jo, jag tror så här, många av de här som utnämner de här människorna, det är ju de här som har makten idag. Och om de inte är speciellt kloka så lär de ju utnämna folk som inte är så kloka till de här jobben. Så att förklaringen är ju ganska enkel. Och de här icke-kloka människorna är ju väldigt lätta att styra. Det är ju del två i det hela. Sen det här med fotbollen där. Ja, du, hörru du. Nej, jag tycker det har ballat ut för länge sedan. Jag såg en match mellan AIK och något annat. Och det var väl inte en kotte från AIK som kom från Solna, vad jag såg. Så jag menar, det är ganska nytt det här, eller nytt, det är ganska gammalt egentligen, att man köper ju bara spelare och allting från alla håll och kanter. Och nu när man trycker in islam i hucklarna, kan man säga, in i det här, så ja, jag tror att det är lite, de vill flagga för att en ny fantastisk tid är här, och så tänker de inte längre näsan liksom. Så tror jag det. Ja, det är... Jag har ju lite tilläggsgrejer här och jag har ju lovat att kommentera, så att du kan sitta lugnt, Håkan, och må dåligt resten av kvällen, för HV gjorde precis 1-0 mot Skellefteå. Men medans det händer då, eller jag kanske såg fel, det kanske var en reklam med det, jag får återkomma. Men Öystein, även om man inte gillar fotboll, hur känns det när vi har alltså en ex-president, höll jag på att säga, en ex-statsminister som trycker in islam i svensk fotboll, vare sig man är sportintresserad eller inte, så ska jag komma till några punkter till. Men jag vill ändå höra din kommentar om just det. Ja, det är en lite ledande fråga, kan man säga. Du kopplar det till fotbollen just. Du har precis rätt det du säger. Jag är totalt ointresserad av fotboll. Hur fan kan man intressera någon som springer efter en boll? Ska jag skjuta in den i ett jävla mål? Och det är likadant med ishockey och många andra sporter. Det är obegripligt för mig. Om man själv tycker det är kul att spela golf eller köra ut, för det må ju vara hänt och vara med i ett lag själv. Va? Men jag har aldrig varit intresserad av det. Och då ska jag skrämma bort kanske hälften av alla som är med här. Då. Jag vet inte hur många det är, va? Men att jag var mer intresserad av fågelskådning i min uppväxt. Alltså det är fåglar som flyger fritt, va? Och det finns väldigt många olika fåglar, så att säga. Men om jag ska ta... Mitt i fåglarna, om islamismen kommer in på Ikea då, det är det handlar om nu. Ja, okej. Okay. Ja, nej, det tycker jag inte om. Jag tycker det är för jävligt på rent svenska. Och det är så här då att Reinfeldt i min värld, jag har tagit upp det många gånger i olika sammanhang. Han är ju landsförrädare utan dess nåde. Han är ju en riktig jävla landsförrädare, va? Som kryper undan. Va? Han har dessutom livvakter, va? För att vara landsförrädare. Det är förfärligt, va? Och därför anser jag att Reinfeldt, han är egentligen olämplig som människa. Det är mitt senaste uttryck. Han är olämplig som människa. Förstår vad jag menar? Det behöver man inte förstå, va? Men det är i alla fall min uppfattning, va? Och den som har tryckt upp det här i Sverige, va? Det är bland annat George Soros. Han har ju tryckt upp... hela den här massinvandringen, va? Alltså att det islamifieringen, ja, precis. Ja, av Sverige, va? Och det gäller inte bara fotbollen, det är ju hela landet. Alltså, så att jag förstår att vi kanske begränsar det till fotbollen, va, som jag är ointresserad av, va? Men det är hela landet och det är ju en katastrof. Det är fullständig katastrof. Stefan, jag kommer ta ett personligt samtal med dig se 2 timmar senare. Jag gillar inte sådana skämt, Stefan Pettersson. Du ska bara se vad som händer Öystein om några dagar. Jag ska ta färgen över direkt. Va? Jag vet var du bor någonstans, Stefan. Rasist, va? Som du nämnde också. Va? Då säger jag så här. Va? Den som anklagas att vara rasist, när man pratar om rasism, det ligger i betraktarens ögon, va? It's in the eye of the beholder. Så är det rätt upp och ner. Det är rätt upp och ner så.
Det är likadant när man liksom är neger, inte får vara neger i exempelvis Tintin-böckerna. Kongo, Tintin i Kongo. Måste man skriva om hela jävla skiten? Ja, men det beror ju på att de som har fått för It's in the eye of the beholder, det är de som är rasister. De som påstår att det är rasistiskt, det är de som är rasister. YouTube. Jag känner inte honom. Jag har ingen aning om det. Jag har ingen fucking aning om vem han är. Vi har ändå seglat så snett här. Jag är ledsen. Ämnet är känsligt, Tim. Så du kommer ändå få en varning på den här, va? Så att det är lika bra att löpa linan ut, va? Så är det. Men jag kan ju stanna där så jag inte provocerar fram en avstängning. Ja, jag har ju några punkter till. Men jag såg att Uffe räckte upp handen här. En snabbis. Välkommen in i matchen. En snabbis bara. Det här med det Öystein gör nu, han försöker bara krossa den kanal så hans kanal får lite fler tittare, tills med tanken, tror jag. Vad skojar. Men så här, det roligaste, det här med rasister, va? De som skriker mest på att du är rasist, det är precis samma människor som säger att raser inte finns. Det tycker jag är spännande. Jag brukar säga så här förut. Jag har en kompis i New York som heter Tito, och han säger alltid, åh, det är så jävla rasistiskt, du säger det och det. Så här, men vänta, en enda fråga. Är det olagligt att vara rasist? Det är också en bra fråga. Det kan med fan inte olagligt. Det är helt jävla lagligt att vara rasist. Det är första grejen. Men sen kommer vi till det här då. Alltså, vi är ett land, vi vet vad Sverige är. Vi har växt upp i Sverige. Jag brukar skryta, prata med mina barn, mina vänners barn och så vidare. Vet ni hur vi hade det med Bob Marley på 80-talet? Bob vem? Alltså till exempel. Och hur vi växte upp med musik och stränderna. Hur det såg ut. Det var ju fan topless tjejer över. Allting var trevligt och bra. Nu är det för jävligt. Av olika skäl. Och Reinfeldt... Alltså, om man inte visste vad man gjorde när man släppte in folk från Mellanöstern, så skulle ni hört min mormor när hon berättade på 90-talet att hon ville inte leva efter 2000. För då skulle det se ut som fan i det här landet. Och då tar vi nästa grej här. Jag var på ICA Maxi heter det, i Västra Hamnen häromdagen. När de satt upp skyltar över hela ICA, där det rekommenderas att vi har jättemycket mat som inte innehåller gris. Och så två jättesöta unga tjejer i 13-årsåldern på stora såna här glasreklammontrar då. I såna här hycklor då. Vad säger det den svenska väljaren? Vad säger det svensken? Håkan? Ja du. Nej, men det är självklara orsaken är ju följande. Om Socialdemokraterna skulle förlora alla Malsi-röstande, då skulle de hamna någonstans mellan 15-19% istället för 35%. Så enkelt är det. Och vilka styr Sverige? Inte fan är det Tidöpartierna. Det är fortfarande den socialdemokratiska infiltreringen av alla höga tjänstemannaposter, alla landshövdingar, alla generaldirektörer och så vidare. Det är fortfarande sosselakejer allihopa som inte gillar demokrati överhuvudtaget och är förfärade för tillfället att de tillfälligtvis förlorade makten. Och det här med att, jag menar, ICA, de gör ju bara som en kommersiell aktör gör. Finns det en ny målgrupp? Ja, men då ska vi liksom catera till det, va? Och göra reklam för fläskfritt kött och så vidare. Jag har en annan kul meme som dök upp. Det var en kille som hade lagt upp en sån jättehög med bacon. Jag älskar bacon personligen. Och vad var det han sa där? Han skrev så här på den där bilden av bacon. Det är väldigt få som är självmordsbombare som äter bacon. Ja, det är ganska bra faktiskt. Ja. Mm. Jag håller med. Bättre, men det, jag kommer inte ihåg exakt. Nej, men jag förstår vad du menar. Det påminner väl om det där skämtet med de här 72 oskulderna, när det stod att grejen är bara att ni har missuppfattat det. Det är inte 72 kvinnliga oskulder, det är 72 bögar som väntar er där uppe. Så att oavsett så kan de ju lycka till med det. Nej, men alltså, Sverige förvandlas jävligt snabbt, va? Och jag vet att du, Ulf, du har din grej och många tycker olika. Men då går vi vidare och går vi till IKEA. Vi går till IKEA.
IKEA inte bara i Malmö. IKEA i flera städer har bönerum. De har bönerum på fullt allvar. Men de säljer fortfarande stekt fläsk med löksås. Jag undrar hur länge den kommer finnas kvar. Men när du kommer in på IKEA i Malmö här i Svågetorm, då har alltså tre muslimska kvinnor i det som jag kallar sopsäck då. Nika på burka och fan vad det heter. Hel jävla sån här jävla dress. Och de syr gardiner. De syr upp gardiner och så vidare. Jättebra. Fantastiskt att man kan få hjälp med det när man går på IKEA och köper gardiner. Ja, syr upp dem rätt mått och allt det där. Men det är ju ett islamistiskt rum. De har ju burka och nika. Både kommer in och går upp på toaletten. Ska gå till restaurangen och har bönerum. Alltså sak efter sak, ställe efter ställe viker sig för islam. Och ändå är vi bara 5% muslimer i Sverige. Vad händer när vi blir 10% muslimer? När vi blir 20% muslimer? Är det ingen som ser att det finns inget stopp på det här? Och det vill jag fråga dig, Ulf, då, med knapptrycken och annat. Det är en sak att slänga ut det här systemet vi har idag. Men kan vi, och fredsmarschen på lördag den 18 i Stockholm som vi ska göra reklam för sen och så vidare. Men är det ingen som fattar att vi måste stoppa islamismen? Det finns inget farligare i Sverige just nu, enligt mig. Ja, hörru. Jag kan väl säga så här. När det gäller IKEA så är det är ju liksom verkligen mammons högborg. Det är ju pengar som gäller inne. Att sälja så billigt som möjligt, så mycket som möjligt. Så att de har gått på den här grejen och kör bönerum och sånt där, det är helt logiskt. Men samtidigt tycker jag det rimmar hårt med den där tanten som förlorar sitt huvud. Hela huvudet. Och även hennes son, va, på IKEA i Skärholmen tror jag det var. Mm-hmm. Han skojar ju halsen av dem. Helt, inte halsen, huvudet av dem. Mm-hmm. Och att då sen lägga in bönerum i IKEA efteråt, det ser jag som... Jag kan ju tänka mig att hennes släkt... Tycker det känns ganska förnedrande att man gör så då i det läget där faktiskt. Och sen det här med framtiden. Ja, hur ser man egentligen med framtiden med det här? Egyptens president eller vad han hette någonting. Han sa ju till någon BBC-tant där för ett tag sedan, några år sedan, att vi har ingen krig med kristendomen. Vi krigar inte alls, det behövs inte. Nej, vad händer då? We're gonna outcome them by numbers, sa han. Hur då? Jo, 25 år så är ju fler än er, så kommer vi rösta in islam i Sverige och i världen. Och sen kommer vi ta bort via val då, tar man bort demokratin och inför islam. Och där finns ingen demokrati kvar, där är det borta. Sen är valen borta också för den delen. Så enkelt är det ju. Det känns ju bra, eller hur? Så där va? Ja, det är... Nej, det var även här i... Jag såg någonting på tv häromdagen. Det var någon reklam, TV4. Och det är hela tiden svarta ungdomar i tv-reklamen på TV4. Och det är då muslimska tjejer. Och det var någonting till jag tänkte på med det här. Jo, det var fotbollen. Jag är ledsen, Öystein. Du ska få en fotbollsfråga till. Hur känns det? Jag tänker så här... För några år sedan, 10 år sedan, så var det kanske 1-2 svarta spelare i allsvenska lag. Inget ont om svarta människor, jag har massa svarta vänner. Det är inte det som är poängen här. Man måste ju säga det, för att det finns ju vissa som inte... Ja, de kommenterar lite tokigt så här ibland. Men sen kom ju AIK då, 50% svarta. Sen kom Häcken, 50% svarta. Malmö är väl uppe i 30-40% svarta spelare. Och... tittar vi på ungdomslagen då, som är mellan 13 och 17, så är det 70-80%. Alltså du får leta efter en svensk. Så frågan är så här egentligen. Det står här. När är svarta spelare majoritet i allsvenskan? Kan du räkna ut det, Öystein? För det kan jag. Ja, jag har faktiskt läst. Jag tänker så här. När de är majoritet i hela Sverige. Ja, och i och för sig. Alla muslimer är inte svarta. Jag tänker lite så. Va? Och muslimer ska bort och utrotas i Sverige. För det tillhör inte vår tradition. Det tillhör inte vårt land. Det tillhör ingenting som finns som stavas svenskt egentligen. Ett jävla dugg. Och du kopplar till fotbollslag och så vidare. Det tar inte lång tid. Men jag skulle tro att 2030... Jag läste en tankesmedja för deras, de hade räknat ut det här, och majoritet i Sverige, det är senast 2030, så är ju då
muslimerna i majoritet. Va? Och då är det rökt. Då spelar det ingen roll. Då är det dags att vakna. Liksom, va? Och då säger jag till alla ni som är PK i Sverige. Jag ber om ursäkt då, Tim. För risken är att din kanal ryker nu, va? Riktigt ordentligt. Va? Men om inte annat så kan du lägga upp det på min kanal då. Mina kanaler på Rumble och Swebtube. De kommer inte att ryka. I alla fall inte Rumble. Alla ni som är PK här i Sverige, va? Vad gäller då det här med rasism? Som jag sa, it's in the eye of the beholder. Vad ska ni säga sen? När svenskarna är minoritet istället. Och det gäller även fotbollslagen, Tim. Alltså, vad ska ni göra då? Alltså... Och bönerum som du säger, va? Ja, exakt. Vad fan bönerum? Varför har man det på varuhus? Alltså det är helt sinnessjukt från början till slut. Va? Är det dags att vakna nu? Hallå? Är det dags att slå en stekpanna i bakhuvudet på er som inte har vaknat? Så kanske sjunger till då, som i de här tecknade Tom och Jerry-filmerna. I övrigt så säger jag bara som en sportkommentator sa en gång i tiden, va? Det ser mörkt ut på Kameruns avbytarbänk eller liknande. Ja, den är klassiker. Bosse Hansson har ju en värre, men vi släpper in Ulf först och ska kommentera det sen. Ja, vad jag tror de kommer säga i framtiden när det blir minoritet i Sverige, de kommer säga det att de kommer säga som Stefan Löfven sa, vi såg inte det här komma helt enkelt. Ja. Ja, men det är ju det enklaste sättet. Var inte det Mulla Löfven som sa det? Det var Stefan Löfven. Ja, exakt. Alltså Håkan, jag ber om ursäkt, eller rättare sagt gratulerar. Jag hade fel, det var en reklam. Det står 0-0 fortfarande. Ja. Och Leksand Malmö är också 0-0. Men det är inga svarta. En svart hit och dit skit jag vill ha i. Det där var inte islamismen jag menar när det gäller fotbollen. Utan jag menar rent generellt liksom att fotbollslag tjänar mer pengar. De vill vinna allsvenskan. Nu står det mellan Elfsborg och Malmö i år. Och jag menar, de är jätteduktiga. Jag har 3-4 favoriter i Malmö. Kiese Thelin. Jag har ju han som spelar i landslaget, som jag glömt namnet på, som han brorsa i, vad fan, i Häcken. Och vi har ju Talib Ali Ali, den här nya, som vi säkert får 100 miljoner för. Det är inte min poäng. Min poäng är att om det ökar varje år med svarta spelare var de än kommer ifrån, och det minskar och minskar med vita svenskar. Vart tar de vägen? Är det bara att de får spela division 2? Får de spela division 3? Eller gör de som jag? Tar ett glas vin och skiter i fotbollen? Det tycker jag. Ja, det någonting är det ju som gör att hela... Och då finns det vissa som säger så att världen förändras och vi får acceptera den här förändringen. Uppenbarligen är det så att väldigt många accepterar förändringen på alla plan då. Jag har en annan grej här som är väldigt intressant ur perspektivet hur människor tänker och reagerar. Kan ni få kommentera hur ni vill då, men kommer ni ihåg det här som förändrade hela USA? Vet ni att en enda svart människa förändrade hela USA? Kan ni gissa vem den svarta personen var som förändrade hela USA? Nej, det kan inte. Ni kommer gissa på Obama. Ja, Ulf kan komma på det kanske, men ingen annan troligtvis. Jag ska förklara varför jag tror det. Håkan ska också få chansen. En enda svart person har förändrat hela USA. Och den svarta personen är också ett av upphovet till att hela världen nu förändras. Och det är inte Obama. Och det är inte... Jag kan tänka mig att det är han som blev nedbrottad bakom den här bilen på marken och dog. Det är en av dem. Och den andra är Jimi Hendrix. Det är George Floyd. Yes. Han har förändrat. Jag visste att du skulle ta det direkt. Jag säger inte att ni andra inte kunde det. Men här är varför jag kan det. Tack. Häromdagen på flera amerikanska kanaler så kom det fram. Ni vet det här med de här. De blev ju mördade, sägs det. De här. Vad heter de här som... Vad heter de här som tittar på döda människor? Vad heter det när man skrapar upp döda människor och tittar? Obducenter. Autopsy. Vad heter det på svenska? Nyfikna heter de. Ja, just det. Mm. När det gäller George Floyd då. Nu har det kommit fram att det var bestämt i förväg att den här polisen, Chauvin eller vad fan han heter, som har fått 20 år till life nu då. Han dödade inte George Floyd. Han visste exakt hur hans utbildning var.
Han andades perfekt. Det fanns inga stängda luftvägar. Det var inte det han dog av. Han dog av en överdos fentanyl. Han var en drogmissbrukare. Han var en våldtäktsman. Han hade misshandlat kvinnor. Han hade hållit en pistol mot en kvinnas gravida mage och hotat att skjuta henne. Och nu har det kommit ut då kassettband och intervjuer med såna här jurymedlemmar och andra då som är intervjuat. Vi måste sätta dit honom för det här brottet, för annars blir det upplopp i hela USA åt andra hållet. Så att vi sitter alltså här med en svart människa som är en knarkare, en brottsling som dör av att polisen gör sitt jobb på riktigt. Och vad har hänt efter det? Defund the police, transgender, rainbow, polisen får inga pengar, du får sno upp till $1,000, Trump ska sitta i fängelse. Alltså allting som hände med den här mannen har förstört hela världen. Och är det någon som kan definiera det här mycket, mycket bättre än mig, så är det du, Håkan, för du kan det här, eller hur? Nej, inte riktigt. Jag hade ju faktiskt missat att ta den här Floyd då, i och för sig. Jag hade tänkt mera på Martin Luther King, men det var ju till en positivt. Det var positivt, jag menar negativt. Ja, positivt, ja, som hände. Han fick bort mycket av de här. Det fanns rasistlagar i södern kvar ända fram till 60-talet i Alabama, Texas, Arkansas och så vidare, alltså sydstaterna. Och det kämpade ju Martin Luther King från, mot segregationen, och det var ju ett viktigt jobb. Men den här Floyd då, han triggade ju BLM-rörelsen, alltså Boogaloo-maffian eller Black Lives Matter, triggade ju dem till att göra fruktansvärda saker. Så, och visst, den här Chauvin då, som vita polismannen, de behövde en person att hänga. Och då valde de honom. Och det amerikanska rättssystemet är långt ifrån säkert. Det är till och med lite sämre än det svenska, tydligen. Eftersom det allt som händer där, jag blir förbluffad. Jag har ju mina döttrar boende i Texas just nu. Va? Och där är det bra. Texas är fortfarande en konservativ delstat. Och en oljeproducerande delstat, så där de har valt, de flyttade från Kalifornien till Houston, hamnstaden i södra Texas, trots att vädret är miserabelt, så de valt att bo där. Min exfru, min äldsta och yngsta dotter, utgår ifrån Houston, Texas, och det gjorde de av anledningen, gick inte att bo kvar i Kalifornien, det är omöjligt, eftersom hela Kalifornien är en katastrof. Och mycket är just att i Kalifornien var den första som tillät, du får stjäla för $1,000, du får ingen straff. Tält, jag vet inte om ni har sett bilderna på drogmissbrukare som bor på alla centrala gator i hela Los Angeles. Den enda staden i USA som är värre, det är Philadelphia. Och där har de ju... San Francisco också. Ja, San Francisco är totalförfallet. Och för 20 år sedan, 30 år sedan, det var extremt vackra ställen att besöka, och jag bodde ju i Los Angeles, det var jättebra, utom att det var lite oroligheter här och där redan på 80-talet. Men då rörde sig om konflikter mellan mexikaner och puertoricaner och lite sånt, va, som sköt på varandra lite grann. De hade ett invandringsproblem redan då i Kalifornien, men nu är det ju rört att spårat ur totalt, och mycket på grund av den här händelsen med Floyd. Som ju blev en medial raket. Va? Först då, en vit polis har dödat en svart man som var helt oskyldig. Ja du, helt oskyldig. Yep, oj. Ja, nej Tim. Nej, men det var bra, för att du sa mycket av det jag tänkte som jag inte fick fram. Men hela poängen är att nu är det bevisat liksom att han dog inte. Polisen mördade inte honom. De vet att han är värd en rättegång nummer två. Att han borde bli friad från det här, för att han var inte skuld till detta. Den här killen, den här svarta killen Floyd, satt ju dessutom i bilen innan han kom dit och skrek, och så kallar de på en bil till. Och då kommer han dit och tar ut honom, och så händer det. Men det har lett till mycket, mycket mer än det. Det har lett till vad vi ser i Europa, vad vi har sett i Sverige. Polisen vågar inte göra saker, för då blir de anklagade. Polisen vågar inte sätta hårt mot de här gängen då, Palestina-gängen i Sverige och andra mellanösterfolk som kastar sten på polisen. För gör de det så blir de straffade. De kan förlora sitt jobb. Sen får de ingen ersättning. De får ingen sjukersättning. Så alla backar.
och ta det lugnt. Och ingenting av detta hade hänt med italienska invandrare, grekiska, latinos, asiater. Det är bara mellanösternmänniskorna som kommer hit och förstör vårt land. Och då finns det goda och snälla och allt det där jävla snacket. Men hur ska vi göra då? Vare sig det är knapptryckarna, AFS eller SD eller vem som än styr. Vad kan vi folket göra om vi kan väcka svenskarna? Finns det något sätt vi kan få svenskarna att förstå att stoppa all invandring, höj straffen ordentligt så folk blir rädda för att begå de här brotten och utvisa alla som beter sig på det här sättet. Vi vill inte ha Sverige muslims eller islamistiskt. Finns det något hopp för det, eller ska vi bara sitta och snacka på YouTube, Ulf? Nej, det finns ju ett sätt att göra det på. Låt folk få rösta om det här. Jag tror det är många fler som har knytnäven i fickan än vad vi tror, va? För när man kommer in på ett ställe och allting är PK som fasen, då går man inte fram till den här skylten med den här turbantjejen där och börjar och liksom stå på liksom där och börjar riva ner grejer och börjar stå och yla där att det här är för jävligt. Så här. Man knyter handen i fickan och går hem och blir förbannad. Jag tror att det bästa sättet att lösa det här på, det är genom ett faktiskt fredligt sätt. För det är inte så bra att kriga. Vi är inte så jävla bra på att kriga i Sverige. Nej, det är sant. Nej, de är ju rätt duktiga på i de länder där de har slagits hela tiden, va? Konstant. Ja, exakt. Ja, och då känner jag så här att det bästa sättet är att få folk faktiskt att ge dem möjligheten att få rösta om det här. Då tror jag Sverige skulle förändras väldigt fort om vi gjorde beslutande omröstningar. Och det är viktigt att man säger det innan folkomröstningen, att det ni tycker nu, det är det som kommer att gälla. Vi måste ha en beslutande folkomröstning om de här grejerna. Då tror jag definitivt att det kommer förändras. 100% på det. Jag vet att jag sa det till dig en gång, Ulf. Och det var länge sedan. Och jag minns också vad du svarade faktiskt. Men jag vet inte om det håller än idag. För att jag menar så att kolla på en sån som Trump. Nu har han pengar, eller hade pengar. För nu har de snart tagit alla hans pengar. Och alla hans företag och allting. Men om du tittar bara på Percy Nilsson här i Malmö som var Miff Red och store man liksom. Han byggde Malmö Arena, han har byggt hela Hyllie, han blev miljardär, alltså en riktig sån här person som satsade hela sitt liv på att bygga upp Malmö och hockeyn och allt det här. Jag tror att om knapptryckarna ska kunna bli det som du vill, måste vi inte hitta en person eller en grupp eller ett företag som satsar så mycket pengar, så mycket kraft, så att alla svenskar förstår vad det här är. Eller hur ska vi annars marknadsföra din idé på det sättet? Du får svara på det igen, Ulf. Nej, jag tror att vi snikar in oss i tv och i media. Och det är svårt eftersom vi inte äger media och äger tv. Men via vissa aktioner man kan göra så kan man alltid snika in sig. Och får vi vara med i ett enda program som är starkt, där många tittar, som har väldigt massa tittare, så tror jag vi kommer vinna så otroligt mycket mark. Det viktigaste är att vi inte gör bort oss nu hela tiden genom att ha folk som, vad ska man säga, som förstör på insidan. Och det har blivit så i hela den här så kallade rörelsen, inte knapptryckarna specifikt, va, men det har blivit så att vi många är så snälla liksom, svenskarna är, vi är snälla, vi är snällt folk, så kommer det någon som är väldigt väldigt dålig för själva den här rörelsebiten, då så låter man dem ändå vara talespersoner, för att alla måste ju få prata. Så det ligger lite grann i svenska maneret, vi måste göra om oss lite grann och bli lite tuffare och säga till att vi kan inte göra precis på vilket sätt som helst. Vi måste gå raka spåret på det här vi snackar om, och det är folkomröstningar i alla stora frågor. Raka spåret utan att avvika en millimeter. För där sa du en viktig sak, tycker jag. AFS till exempel, vad heter han? Gustav Kasselstrand. Vad hette den andra killen? Det blev ju bråk där, en schism på något sätt, och nu försvann ju han. Den andra starka killen där, vad hette han, Håkan? Ja, jag tänker på Jeff Ahl kanske. Eller? Jeff Ahl, ja. Rök inte han nu eller hoppa av eller någonting. Först hoppar hela allihopa av från SD. Och nu hoppar de av från Gustav. Liksom, hur ska ett sånt parti kunna bli någonting när de inte ens kan hålla sams inom sin grupp? Liksom? Det blir tyvärr så ganska lätt. Det blir lätt så som du beskriver, Tim, med nya rörelser. Och det här är ett jätteproblem. Och både jag och Uffe har suttit inför valet 2022, så har vi suttit, kommer ihåg det, för vi satt i otaliga möten med andra som hade idéer om röstmotorer, hur de skulle utformas. Vi satt och pratade med Modpartiet och alla möjliga, svenska riksdagen,
som Martin startade och alla möjliga. Vi kom aldrig fram till ett konsensus därför att det är så motstridiga viljor. Men det som har överlevt, det är knapptryckarna, eftersom vi har inget partiprogram. Det är det som är fördelen. Sen det du sa, Uffe, tränga igenom media. Vi ska inte underskatta vad Tims livesändning betyder. Vi ska inte underskatta dina livesändningar själv, Uffe. Det är många som tittar. Och när vi kör på min kanal på livesändningar, det är ju väldigt många som tittar. De här statsmedia och köpt media är ganska oroade. För de har sämre tittarsiffror än vad till exempel Tim och jag och du har uppe och Öystein på sina kanaler. Så att vi tränger igenom, fast vi kommer ju inte igenom på de så här gamla medierna. Och det är ju ett problem, för att det finns fortfarande de som har fyllt 92 i år som sitter och tittar på SVT:s nyhetssändningar. Jag vill säga en sak till Stefan här som skiljer sig. Och det som jag säger också innan, det kanske blir annorlunda när man kommer in i riksdagen. Det kanske blir annorlunda när man hamnar i den positionen som Jimmy också har gjort då, till exempel. Men så här, vi kan sitta här och visst, jag har erkänt att jag röstar på SD, men jag har också kritiserat SD. Jag har snackat och hjälpt en massa AFS-killar här nere i Malmö nu, 2 somrar på raken. Och jag har absolut ingenting emot knapptryckarna. Jag vet att morsans Tommy sitter och tittar säkert. Men vi kan prata om det här utan att förnedra varandra och håna och sitta och döma oss. Varje riksdagsdebatt mellan Maggan och Jimmy och vad heter hon, Annie Lööf, det var hela tiden ansiktena grina neråt. Det var liksom förnedrande, det var hånfullt allt det där. Var fan kommer den stilen liksom? För att jag tror att till slut kan det bli någonting om man håller en vettig attityd. De är grisar i riksdagen. De är fan grisar mot varandra. Och vad fan ska det leda till, Öystein? Ja, vänta innan Öystein. Kort bara. Du har helt rätt. Just det här med att när man inte själv har några argument, då går man till angrepp. Och det är så förfärligt att se, va? Knapptryckarna är ju befriade från detta. I och med, vi har inget partiprogram. Om jag blir angripen, låt oss säga, jag skulle stå i en tv-debatt på Agenda och stå där med en mikrofon och påna mig. Och så får jag en fråga, vad tycker du om Hamas? Jag vet inte riktigt, ett ögonblick. Jag knappar ut frågan till 5000 personer, vad tycker ni om Hamas? Och vad de svarar, det blir mitt svar. Det är perfekt. Det är perfekt. Jag instämmer. Ja, innan din fru kallar på dig, just när jag vet ju vad ni gör så här dags, så kan du väl säga någonting vanligt, liksom, precis vad som helst liksom. Ja, jag ska faktiskt försöka hålla mig till ämnet också, va? Vad ska vi göra då? Jag har skrivit ner lite grann på min, jag kör liksom som jag vet att även Ulf gör, va? Så här, jag skriver ner noteringar, de frågor som har tagits upp, va? För att helt enkelt att är man i min ålder då, så hänger man inte med riktigt i minnesbanken då. Men ska vi se här. Ni har ju talat klokt allihopa, tycker jag, va? Faktiskt, va? Det låter ju bekvämt att säga så, va? Men så är det, va? Men grejen är ju den att hur ska vi komma till rätta med det här, tror jag den frågan väcktes, va? Mm. Och grejen är ju den att det som är mest alarmerande, om man säger så på min skala, va, det är ju det att det är väldigt, väldigt snart, kanske igår, för sent att ändra på det. Alltså, man måste förstå det. Problematiken i Sverige har gått så långt. Om vi bortser från så slipper döda din kanal, Tim, här då, vad det beror på. Utan så här, problematiken har gått så långt att det i princip nästan man har nått en tipping point, va? Eller man brukar säga the point of no return. Alltså, vända. Och, men gör vi alla vad vi kan för att vända och facear faktum, alltså att man ser sanningen i vitögat, va? Så kanske det går. Annars är Sverige inte kvar som nation. Med sina kultur, med sin kultur, sin religion, sina traditioner. Det är ett minne blott.
det blir en islamificerad, vad fan vet, jag är glad att jag inte kan uttala ordet ens en gång, nation istället. För de utökar sig då som amöbor typ, alltså att det blir som en familj som blir plötsligt 20 personer på 3-4 år. Och det är deras sätt att växa, va? Men i Sverige får man hjälp med att det är fri invandring, det är svängdörrar vid gränsen och så vidare, va? Och alla ska vara PK. Du får absolut inte ha en avvikande uppfattning om någon annan religion eller någon annan trosamfund eller någon annan ideologi. För då är du rasist, va? Nu är det lite brandtal för mig, men jag är klar om ungefär 1-2 minuter, jag lovar det. Grejen är den att prata politik i Sverige, va? Det är samma sak där, va? Ska vi rösta på partier inom vårt parlamentariska system som är sjukt? Det parlamentariska systemet har visat sig. Det ser vi ju varenda dag vi öppnar tidningen. Om det är bara Busch Thor eller någon annan, va? Som plötsligt, och eller partierna i sig själva, kollektivt, säger att ja, men vi skulle inte höja energiskatten, så gör de i alla fall. Alltså, när de kommer in där så blir de, vad beror det på? Ja, det vet jag inte. Men låt oss skippa och fimpa det parlamentariska systemet, säger jag, va? Där man tror på någon som lovar någonting eller säger att det här ska vi genomföra, så gör man inte det. Då är det, för mig så är det så här, kryss, finito, säger man. Och där kommer knapptryckarna också in i min värld, va? Vi måste låta folket, som Uffe har förklarat och många andra, tala om det här vill vi. Men även där är det för sent snart, för snart har vi en majoritet av muslimer i Sverige. Och de kommer inte tycka som svenskarna, de är genuint svenska människorna, de har inte samma uppfattning i knappt någon fråga alls, vare sig det handlar om fläskkött, julgranar eller någonting annat, va? Så att där är problemet, vakna nu, sen är det för sent, säger man. Det är för Nu ska Uffe få kommentera, för han räckte upp handen så snabbt. Nej, jag är inte klar. Jo, du får vara klar nu. Nej, jag är en minut kvar. Sista frågan är, vem vill vi ska bestämma? Är det våra köpta politiker, de korrupta, eller är det folket? Tack. Den trodde jag att du skulle ta till nästa fråga, men nu kom den för tidigt, det gör ingenting. Men innan Ulf kommer in så ska jag bara säga till dig, det behövs inte att de är majoritet. De är majoritet redan på gator och torg. De behöver inte vara majoritet så här, liksom att de är 50% i antal invånare. De är 5% idag. Det är 500 000 muslimer, varav säkert 200 000 är helt ointresserade, varav 150 000 är kvinnor och barn. De 100 000 som syns och hörs, de hörs jävlar i det mer än alla 4-5 miljoner män, svenska män. Det är det som är problemet. De går ut på torgen och demonstrerar, och de är 20 000. De är fler än när vi tog bronset 94 i USA i fotbolls-VM häromdagen, då, mot judarna och mot Israel. Så det ska bli intressant att se. Jag tror det blir 3-4 000 högst på lördagen den 18 november. Varför? För att svensken är en lammapatte. En jävla lammapatte. De är uppfödda med det här. Gå ut på gatan, visa dig, demonstrera, visa din flagga, var stolt för ditt land. Det har försvunnit. Alltså, svensken har inte det i sig längre. Tyvärr. Ulf? Kan det vara det att man inte är stolt över sitt land längre? Det kan ju vara det också, att man inte går ut och viftar med flaggan. Man har liksom ruttnat och tröttnat liksom. Men det här med ingen kultur, det är lite intressant faktiskt hur det är med det. SAS hade ju en hel sida, tror jag, det var väl i Dagens Nyheter, va? Där man faktiskt förklarar att Sverige har ingen kultur. Så räknar de upp alla saker vi hade utifrån. Sverige har ingen kultur, sa de. Den grejen fick de ta bort sen. Och han som fixade det, han fick väl sparken, förhoppas, va? Men det är så mycket grejer som är så märkliga. Till exempel, jag kan tänka mig varför de blir lite konstiga när de kommer in i riksdagen. Det är att de går ju faktiskt att andas samma luft. Och det är någonting som jag funderat på. Man andas samma luft som någon som bara är hemsk. Till slut kanske man blir hemsk också. Det här är bara en liten tanke. Den är kanske lite väl konspiratorisk. Men ibland känner jag så här. Fan, de kommer in och andas samma luft. Äter samma mat. Umgås med varandra. Och det är precis som att
det smittar va liksom. Det är ungefär som i fängelset va, 10 år i kåken så blir ju Håkan Bergmark min bitch om man säger så. För det blir ju så där inne va, de andra samma luft va, förstår ni vad jag menar? Och sen vill jag lägga till också så att svarta fotbollsspelare i Sverige va, det är ju, det är inte helt svenskt kan man ju säga. Det känns lite konstigt, inte för att jag har någonting emot färgade människor, för det har jag inte. Vi är ju alla färgade på vår egna färg. PK. Ja, eller hur. Men vi, man kallar de här tre religionerna då, kristendomen, judendomen och islam då. Det är ju tre ökenreligioner. Och vi har ju lagt slag på hudfärgen på Jesus, som man säger så. Han var ju inte kritvit och blond med blåa ögon, som hänger på korset nu för tiden. Så vi har ju smått juden. Ja, och sen då mot slutet här, när polisen gick ner på knä för Black Lives Matter-grejen där, då kände jag, den svenska tjejen där, tjejpolisen där, då kände jag, nej, nu fan håller du på och nu håller du på att gå till helvete helt och hållet i det här landet. Alltså. Och att hon inte fick en tillsägelse ens en gång, att så här gör man inte som polis va. Det blir lite fel alltså kan man säga. Och sista grejen då, det här är en kuggfråga. Vi måste göra lite roligt, det är ju ändå nästan fredag va? Nästan fredag idag. Just det. Är fotbollen rund eller platt? Nej, jag bara skojar. Nej, men kör vidare nu så tar vi allvar också. För att det här med fotbollen rund eller platt, det är så markant. Vilket fack man kan bli inslängd i. Så fort man tycker någonting som inte är politiskt korrekt, så är man en flat earther, som det heter. Så är fotbollen platt eller rund? Det var en fråga. Nej, jag förstod det där. För att då är ju då Hamilton, den svarta Formel 1-föraren, som kör med sin rainbow-flagga och stod för BLM. Och det var ju finska förare, som Valtteri Bottas och flera andra, och holländska förare som bara sa till honom, fuck you, liksom, vad håller du på med, din terroristorganisation, är du helt borta i huvudet liksom. Och alltså det här med svarta spelare, det är inte det som är poängen egentligen. Nej, men Sverige köper upp billiga spelare från Afrika och från division 2 och division 3 i Europa, där det finns en massa svarta spelare, och det kan vara från Etiopien, det kan vara från Somalia, det kan vara från hela grejen. Men poängen är, det hände ju inte på 60-talet, det hände inte på 70-talet. Varför händer det nu? Vad ligger bakom? Det var det som var poängen, liksom, att vem styr fotbollen? Det är ju en sån som Reinfeldt som kommer in nu. Och han tittar på det här mer och mer. Hur kan vi göra för att hjälpa de här människorna? Hjälpa det här folket? Alla vill hjälpa alla utom svenskarna. Nu såg jag idag, jag ska egentligen komma in på en Estonia-grej här som avslutning, men nu såg jag idag att USA ska satsa triljoner, och de har ju redan gjort det, på Ukraina. Nu är det till Israel. Jag kan tycka vad jag vill om Israel och Palestina, det är en helt annan sak. Men nu kommer Sverige, vad var det nu? 600 miljoner ska sättas till Gaza, till de svältande och drabbade i Gaza då, Palestina där, nästa vecka. 600 miljoner eller vad det var. Men fortfarande, vi har precis satsat flera miljarder på Ukraina. Jag ser aldrig ett enda utspel från vår regering att och förra regeringen eller den här regeringen. Nu ska vi satsa 500 miljoner på de i Sverige som inte har tänder. De som inte har råd med tandläkarräkningen. De som inte har råd med sjukhusräkningen. De som ligger hemma och inte kan gå till apoteket och köpa en Alvedon med 42 graders feber. Ingenting. Bara andra länder hela tiden. Vem är det här spelet uppgjort? Ja, alltså jag vet mitt eget svar, men jag säger Håkan till dig ändå först här. Jag flippar ut så mycket så jag knappt kan snacka. Hur mycket pengar har vi egentligen? Hur många hundratals miljoner? Men Sverige har inga alls. Vi har inga riktiga pengar, det är det första. Alla pengar som cirkulerar i landet, till stor del i alla fall, de är skapade av krediter ur tomma intet. Kallas fractional reserve banking, och det innebär att de här pengarna man skapar, och det här gör Europeiska unionen exakt samma sak, USA har gjort det länge, man trycker upp nya pengar, fiktiva pengar, så tar man betalt för de pengarna, vilket privatbankerna tillåts att göra. Men du tog en viktig poäng där, Tim. Vad i helvete ska vi satsa hundratals miljarder? Vi betalar 40-50 miljarder till EU, och nu ska vi krävas på 500 miljarder till, eftersom det är en ny budget inom EU fram till 2027, och den är inte i balans. Så alla medlemsländerna utom medlemsländerna, de får ju naturligtvis lite bidrag istället. Vi skickar 30 miljarder till Zelensky som förskingras
Vapnen hamnar i någon annanstans och man har ingen koll. Och så nu då ett stödpaket till då till Gaza. Det är inte våran business. Sveriges business är att pensionärerna, många, inte har råd att leva. Har ni hört någon politiker gå ut och säga, nej, vi kör ett stödpaket nu för att täcka elräkningarna för de stackarna som har 25 000 i månaden vintertid förra året. I elräkningar, för de bor i ett hus som inte är upp till standard. Dessutom kommer EU att kräva då av de här husägarna att de ska tilläggsisolera huset för 500 000. Får man bidrag till det? Nej. Det finns rot och rut, säger de då. Jaha, okej. Okay. Det innebär att du först måste betala fakturan, sen får du lite en rabatt. Men om du inte har pengar till 200, 300, 400, 500 000 då? Nej, då får du ingen rot och rut heller. Alltså, man skiter i det svenska folket till förmån för resten av världen. Jag säger så här, värna om ditt eget land som Viktor Orbán gör med sina ungrare. Och alltså, vi har inget ansvar för vad som händer med krigande israeler och Hezbollah och allt vad det är. Vi har inget ansvar för det. Lägg av! Vi är inte världsbank i Sverige. Sverige är bankrutt som det är. Men världens högsta skattetryck, var går pengarna? Jo, till skit. Tack. Ja, det är det som är poängen. Alltså, där att vi ger pengar till alla andra och det är någon sorts skam. Vi ska känna en skam. Liksom. Vi ska, jag vet inte om det är från andra världskriget eller när fan det kommer ifrån. Men det här med Sverige först. Stäng gränsen. Stäng flygplatser. Ta inte hit folk från Mellanöstern. Alla som är här olagligt ska ut. Alla som dödar och våldtar våra kvinnor ska ut och de ska ha hårda straff. Hör ni vem jag låter som? Hans initialer är DJT. Donald J. Trump, han säger, oavsett vad man tycker om honom, han säger så här om han är statsminister i Sverige, rakt upp och ner i riksdagen sen, nu stänger vi allting. Sverige först, inte en spänn till Ukraina, inte en spänn till Israel eller något annat jävla land. Dra in allting från Somalia, vad har ni gjort för oss? Nu ska vi räkna här. Hur många fattiga finns i Sverige? Hur många har inte råd med tandläkarräkningen? Skicka en mail till mig. Jag heter Trump. Jag sitter där i Rosenbad. Jag betalar alltihopa. Nu gör vi så här. Tick, tick, tick. Det är så han funkar. Varför kan jag inte hitta en enda jävla fucking svensk som tänker på svenskarna först? Jag tror att Jimmy är så i huvudet, Åkesson. Och jag hoppas att han försöker bit för bit för bit det han gör. Men jag hittar ingen annan. Sen så kanske det finns Ulf Bejerstrand. Ja, du tänker säkert så. Och många andra. Men närmast makten, kan ni säga någon annan än Jimmy Åkesson? Även om jag tycker massa skit om SD. Eller så vänder vi på steken. Kan vi hitta en Trump då? Som kan säga det här till SVT. Som han gör. Ser ni hur Trump hånar CNN? Han hånar folk. Han hånar alla jävlar i media. Ni är kassa i huvudet. Så här ska vi göra. Han säger det som du sa nu, Håkan. Rakt ut säger han det till allihopa. Han skiter i om man får 4000 års fängelse. Han säger America first, fuck you all. Varför kan ingen svensk säga det? Sverige för first, fuck you all. Då går till öster med den. Ja, det är det vi säger i lunchklubben, jag och Håkan. Sverige först, fuck you alla andra. Jag missar den, sorry. Ja, men så är det va. Jag ska inte dra ut på det hela va. Men det satsa på svenskar. Och varför gör man inte det? För man, i Sverige är det viktigare att vara PK, politiskt korrekt. Det är det viktigaste. Och tänker man säga fel. Vad fan, vad tycker du då? Säger jag. Alltså typ, om jag har stått öga mot öga. Va? Vad fan, vad då tycker fel? Vad tycker du egentligen då? Då vänder man sig om och tittar. Vad fan tycker de andra? Alltså det här med politiskt korrekt. Va? Det är så jävla ynkligt. Va? Svenska, många av de svenska, de är ynkryggar sig. De är politiskt naiva, de är ynkryggar, va? Då blir det så, va? Och då blir ju också effekten att politikerna utnyttjar det här. De skiter i svenskarna, precis som Håkan sa också. De skiter i svenskarna för de vet att svenskarna kommer inte reagera på det. Det finns ingen revolutionistisk ådra i svenskarna längre, va? Utan de tycker bara, om jag kan lulla runt här och bara få min lön fast det är 90% går i skatt och så vidare, så är det ganska bra. Men grejen är det att svenska makthavarna, det är de som skiter i
att bry sig om folket. För att de vet att de behöver inte bry sig om folket. För vi har ett parlamentariskt system som bygger på att de kan skita i att bry sig om folket. Och det är därför jag säger återigen, knapptryckande är enda hoppet. Vi kan inte rösta in nya partier som också blir korrupta, uppköpta. Det blir samma sak då, utan det är folket som måste bestämma. Och det kan man göra genom omröstningar. Det nämndes också Orban här, va? Inte bara Orban utan Tjeckien också har ju gått i framkant nu och säger stopp då till, alltså, till vapenleveranser. Va? Det är skönt. Ja, jag kan stanna där så inte jag pratar sönder ditt program. Och, ja, det är nog bäst. Men jag måste ändå tyvärr lägga in negativa kommentarer här för Sverige. Det här är, jag säger som Carl Bildt när de frågar om mjuklassen. Vad tycker du om mjuklass, Carl Bildt? Ja, det är bra för Sverige, det är bra för Sverige. Men tyvärr så leder Leksand mot Malmö med 2-0. Vi drar på oss en massa utvisningar. Och HV leder nu mot Skellefteå-mötet. Så Håkan, du, jag kan skita hockeyn. Bara så du vet alltså. Jag kan inte ens logga in nu på Simor. De ville att jag skulle betala 549 kronor till, för de har bytt nu helt och hållet. Nu är det TV4 Play alltihopa. Ja. Exakt. Så jag har redan dragit 549 kronor av mig i den här månaden för Simor. Och jag kommer naturligtvis inte ihåg mina lösenord och så vidare. Så jag kommer inte kunna se tredje perioden. Jag tänker inte skicka in 549 kronor till Bonnier och Telia. Aldrig i livet. Är de alla de här kanalerna. Nu står det 2-0 till HV mot Skellefteå. 2-0 för Leksand mot MIF. Så vi skiter det. Men jag lovar att kommentera lite grann. Men nu har jag ett sista ämne här. Innan vi byter ämne då, så hade du något mer, Ulf, där om det här med Sverige. Vad vi ligger nu med islamismen och Sverige. Annars ska jag gå vidare. Nej, jag ser det så här. Att vi har ju alltid sett som, även om vi inte har verkat som, så har vi alltid sett som en fredsbevarande liten nation på något sätt. Och vi har varit neutrala, i varje fall på pappret, va. Men det, jag säger samma sak. Sluta skicka stålar till någon. Och jag kan tänka så här. Många kanske reagerar då. Ska vi inte skicka till Israel? För det lidande folket, som sagt, va. Nej, tycker jag inte. Ska vi skicka till Gaza då? För de är ju tyvärr bombade allt vad de kan här nu. De har dött 4 000 barn än så länge i ren hämndaktion. Ska vi skicka pengar till dem? Nej, det tycker jag inte heller. Vad ska vi göra då? Jo, jag tycker vi ska helt enkelt verka utåt i hela världen. Skicka ut folk, det är inte så dyrt, ett hotellrum och lite timkostnad. Som bara pratar om en sak och det är eld upphör. Nu måste vi lösa problemen. Alltså eld upphör är viktigare än att skicka filtar till någon som blir bombade hela tiden. De där filtarna går också upp i rök till slut ihop med människorna, va? Eldupphör, det är nummer ett. Och det kostar inte så jäkla mycket. Det kostar mindre faktiskt. Innan jag byter ämne, så som en kommentar till det du sa där nu. Mm. Så vill jag säga så här. Om du går ut i skogen i Småland och tittar på en myrstack. Som samlar in döda bin och gamla ruttna spindlar och skit. Hur många av de myrorna tror ni tänker på? Ursäkta mig. Hur många bin måste vi skicka till myrstacken uppe i Norrland ikväll? Skit i alla. Och ta hand om vårt fucking jävla land först. Precis som Trump säger. Du kan inte hjälpa någon annan förrän ditt eget jävla hem är rent och fint. Mm. Men jag tror att du ställer en fråga där. Vi måste fixa Sverige först. Du ställer en fråga. Hur många myror kommer tycka man ska skicka då? Till Norrland. Jag tror 37, det är min röstning. Jag vet inte vad ni andra säger. Jag tror fucking noll. De är flera miljoner. Får jag kommentera lite grann vad Uffe sa där också. Det är kloka ord som vanligt. FNs säkerhetsråd hade ju en omröstning om just eld och pör för några dagar sedan. Och 120 länder tyckte att den resolutionen var bra. Men det var över 40 länder som tyckte att den var dålig, däribland Israel och USA. Vad gör Sverige? Lägger ner sin röst. Såklart. Pinsamt, ja. Va? Det är pinsamt. Ja, det är pinsamt. Så jävla pinsamt. Och nu är klockan 20:09. Det är ju inte mig någonting. Vi har en jävla Malmöklackan i 4 pers. Magnus och Petsson. Handla på Konsum. Såg ni min live igår, alltså det var, alltså vilka grabbar. Jag måste göra reklam för Magnus och Petsson. Vi ska ta dem
upp till 10 000 prenumeranter. Det är musik, det är skämt, det är ironi, det är en jävla kul kanal. Petson och Magnus, pisslämnande ställning, fy fan vad bra ni är. Och sen ska jag gå över till Håkan Bergmarks favoritämne här. Och då vill jag säga det att senaste 3 veckorna, Håkan, har jag nog försvarat dig 20-30 gånger kanske. Det är samma människor med olika namn som ska klaga på dig att du vet ingenting om Estonia. Du har aldrig hoppat från en brygga och du vet ingenting om dykning. Och jag bara liksom tycker det är så här, vad är det för liv de här människorna har? Men så kommer vi till det här. Har ni sett, för jag har sett alla avsnitt, det är 6 hittills. Det har kommit en ny tv-serie om Estonia. Är det någon av er som har sett någonting av den? Nope. Jag frågade mig igenom de första 4 avsnitten. Okej, okay, då kommer frågan. Var det inte intressant ändå om du har sett 4 att... Vad fan är det som händer? Är det inte intressant ändå att man ser Finland, Estland, Sverige? Och att den här serien som ändå är gjord av ganska många svenskar, alltså att det visar sig att Sverige är det landet som fuskade mest, som ville dölja allting om att det var en smäll ombord, att det kan ha funnits vapen och sprängämnen i transporten och allt det där. Vad har du för kommentar till det du ser? För jag tycker att scenen är ganska bra gjord ur det perspektivet. Den är väldigt välgjord liksom ur ett dramaturgiskt synpunkt. Fantastiskt bra gjort med dramatik och alltihopa. Tyvärr kom fram för lite om vem i Sverige som mörklade alltihopa. Där har man ju skådespelare. Om man inte är insatt i Estonia-frågan så vet man inte vem de kopplar till. De kopplar till Carl Bildt och de kopplar till Transportstyrelsens chefer och Sjöfartsverkets chefer. Men de föreställs, alltså de som inte är insatta ordentligt i händelseförloppet kommer inte att förstå den exakta kritiken. Men jag kan samtidigt förstå att de gör så, för att annars skulle det bli omöjligt att visa för offentlig publik. Va? Det handlar ju om, precis som du sa, det bästa med det här är ju att man faktiskt pekar skuld på just Sveriges inblandning och mörkläggningen som Sverige initierade dag ett runt förlisningen. Så visst, men det är en dramaserie, den innehåller inga fakta. Och det är väl så man gör. När man... Ja, men det som är det som jag tyckte var intressant är ju räddningsarbetet och att de har ju tagit då autentiska, så att säga, röster, ja. Fast de har bytt ut namn och det på folk. Den här mannen som är förtvivlad, som inte får några svar hela tiden. Hur det mörkliga. Och den är inte slut heller, det kommer ju fler avsnitt ju. Jag menar själva poängen där att liksom den här estländska mannen och finnen, de bara, att vi går härifrån, ni svenskar bara döljer, ni bara ljuger, ni bara mörkar. Liksom, jag tänkte så här, fan, det här måste ju Håkan Bergmark se, för att de tog ju fram jävligt mycket av det, att Sverige mörkar, och då tänker jag så här, jaha, i en serie på fullt allvar, hur mycket mörkar vår regering på riktigt då som vi inte vet om? Det var så jag tänkte. Jo då. Nej, men det har du rätt i, och jag reflekterar över det också. Men som jag sa ändå, i och med att det är gjort som ett drama, de har bytt ut alla namn och så vidare, va? Jag vet ju vilka de syftar på. Och de här människorna är bland annat de som sitter och har försökt få mig att hålla käften om vad jag vet. De har försökt blocka Henning Witte, de tar bort Henning Wittes bok överallt, den är förbjuden. Där han avslöjar precis alltihopa. Men det har ju inte nått ut till folk. Men när man gör en dramaserie av det här slaget, det är jättemånga som ser på den. Och på så sätt så är det ju bra. Men det är synd att inte publiken vet vilka personerna som egentligen utpekas i det här dramat. Eller dramatiseringen, säger man väl. Ja, tack. Har du sett någonting av den här, Ulf, eller? Nej, inte just den. Jag har sett i stort sett allting annat. Och jag har följt det här från start. Eftersom jag flyttade in i mitt hus just den dagen. Och jag trodde taket skulle blåsa av. Så vi sa just det att tänk om man är ute på sjön nu. Och så var de ute på sjön och sjönk. Men det är så självklart. Man har ju sopat rent på nätet. Det här till exempel att den röda telefonen hos tullarna ringde ju. De ringer aldrig.
sa tullaren. Och det här låg på tuben förut och det är borttaget, va? Men det var en intervju med den här tullaren. Och han var till och med uppe på tv, men det finns inte någonstans den här, de här uttalanden som han gjorde då. Att telefonen ringde från högsta instans och sa ni ska inte kolla de här militärfordonen som kommer just nu. Va? Men det gjorde de ändå. Så det var fullt med såna här, riktiga såna här stridselektronik. Va? Sen har de ju inte kollat de här vittnena heller ordentligt. Tjejen som står på däck där och väntar på att båten ska gå iväg. Och så, de är fördröjda för de väntar in de här militärfordonen, va? Som sen officiellt inte har funnits på båten. Alltså det är så mycket som man kan säga. Men man ska egentligen sammanföra allt. Jag brukar alltid gå antingen till början eller till slutet av någonting, va? Och början då, sen sjönk, va? Ja, det vet vi. Men slutet är att de ville hälla cement och kross på hela båten. De ville bara liksom dölja allting. För mig är det att man, alltså det, man vill ju dölja någonting, va? Det är ju bara det handlar om. För sanningen, den måste ju alltid vara öppen. Man måste kunna komma ner med dykare. Man måste kunna ta upp båten. Slänger man liksom hur mycket skit som helst på den här båten. För det första är det fruktansvärt tarvligt mot de människorna som är där. De snackar om gravfrid. Om du seglar omkring där nere och det är död, va? Och så får du 5 stenblock i skallen. Du krossas ju. Du blir ju sardinmat på 3 sekunder. Det finns väl ingen gravfrid i det. Jag skulle se den politikern som tycker att det är okej att jag tar en lastbil och kör ut till hans mormors grav. Och slänger 10 ton kross på den graven så allting bara sjunker ihop. Så mormor blir som en liten, jag vet inte vad, benmjöl. Jag blir så förbannad när jag tänker på det här. Hur de har behandlat hela den här. För det är en skymf mot dem som ligger där nere. Att inte de tar upp dem och lägger dem åtminstone i en massgrav. Man behöver inte kunna säga att den och den är den och den, den och den. Utan lägg allihopa där och så ett stort monument. En sten med alla namnen på sig. Va? Att hälla kross på dem och cement direkt på dem. Det är så jävla illa. Alltså. Nu börjar jag låta som dig, Tim. Alltså. Det är inget bra. Du skulle väl säga tvärtom. Det är väl bra. Låt som, ja, jag sa det. Jag sa förlåt sen. Men Håkan, kan inte du innan han dansken dominerar igen, kan du inte berätta lite kort bara om din erfarenhet när det gäller dykning? Kan du något om dykningen? Det finns ju någon som säger att du inte vet ett skit vad du snackar om Estonia och det. Du kan du få en chans här att säga någonting om det. Jag kan ju fråga de som kritiserar. Vet de vad ett ACCS-system är för någonting? Det heter Alternative Closed Semi-Closed Breathing Demand System. Det är alltså en recirkulär andningsapparat som möjliggör med 3 gaser, väte, kväve, syre, att du kan exponera din dyktid utan förlängd uppstigning, dekompression, med cirka 30-40%. Sen om du vill komma ner till, och det gäller så djupt ner mot 57 meter, det vill säga 6 atmosfärers övertryck. Vill du komma längre ner och inte drabbas av för mycket lösa gaser i vävnaderna, då måste du använda en inert transportgas för syret som man måste ha för att överleva. Och då använder man helium och syre, och då sköts det med en blandning som du antingen gör själv. Du har en syreflaska på magen och en heliumflaska på ryggen. Och då är det 6% syre och resten helium. Då får du ut syret under tryck som motsvarar det 20% när du kommer ner på 80 meter. Det vill säga 9 atmosfärers tryck. Och då behöver du inte lufta ut kvävet, som kvävet löser sig i blodet, och då blir det när du går upp då som du öppnar en champagneflaska, va? Pop! Och då dör du. Då får du gas i blodet. Sådana enkla fakta får man lära sig som dykare, och man får träna olika scenarier och så vidare. Och det är inga problem att dyka till Estonia. Det är 90 meter och heliox. Men du blir rätt så klumpig, för du har 36 kilo tuber på ryggen och 12 kilo på magen. Och så får du dosera. På min tid, nu finns det de som har datorer som doserar åt dig. Men vi doserade syre och helium själva med att titta på en manometer som mäter blandningen och så vidare. Så det är rätt komplext. Och så hade vi med oss grejer, millimeter, kameror på huvudet, kablar och kameror och annat sånt där. Så du, och säger de så här, varför simmar du inte in där i båten? Nej, det går inte att komma in när du har all den här utrustningen på dig. Plus att vi använder ofta inte simfenor på de här djupen. Därför att du kan inte vifta med simfenorna.
utan att riva upp bottendamm, och då förlorar du all sikt, den lilla som finns. Då blir det som när det är helljus i snöstorm, va? Så oftast hade vi vanliga dykboots så att man kan röra sig mot fasta föremål på botten eller mot ett fartygsskrov utan att virvla upp för mycket skit. Det var en liten lektion om hur man dyker. Tack. Alltså, jag har hört och sett dig prata om det här mycket. Jag blir bara förvånad över hur folk kan kritisera vissa saker. Ja, men det är ju att de har, i bästa fall har de använt cyklopögat i ett badkar för att hitta igen pungkulorna eller något sånt där. Det är ju sådana människor tyvärr. Ja, och sen så är, det finns folk som inte fattar att jag kan sälja sand till araberna, och folk som inte fattar att jag kan sälja, du vet, så här en hundring till någon för en tusing. Alltså det finns alltid idioter överallt, så är det. Men nu ska du höra, Malmö gick upp till 2-3, men nu står det 4-2 till Leksand, men Skellefteå gjorde mål, 2-1 till HV. Det är fan, när man inte har möjlighet att ha alla kanaler, då får man kommentera. TV Team Sweden är en sportkanal också, jag kan kommentera vad fan ni vill. Men i alla fall, jag tyckte den var ganska okej, den serien. Det har kommit ut en massa nytt om Palmemordet, och jag ville säga någonting som avslutar om alla möjliga kanaler som folk har frågat mig på mejl. Jag har fått en massa mejl sen problemen med ni vet vad, det som vi inte nämner här på liven. Jag säger så här, du är en kämpe säger jag, och du är jävligt duktig och jag följer dig, och jag vill rekommendera din kanal till alla här. Thomas Jutanäve, du är den enda riktiga skåningen som inte fattar att Y är inte Y, det är U. Men skit i det. Bysskytton. Bästa kanalen när det gäller Palme och annat. Annat kul än intervjuar folk om. Och sen har vi såklart arg utlandssvenskan. Folk frågar honom. Ja, han har flyttat tillbaka nu från Tallinn till Riga. Han gör väldigt mycket härliga dokumentärer och historiska grejer om gamla kungar och sånt där. Jag gillar han. Han har varit här i Malmö och hälsat på mig. En rolig jävel, Johan. Johan Gyllenspets. Fantastiskt namn. Och vad har vi mer för någonting? Ja, vi har ju Pettson och Magnus, sa vi innan. Och Mattikainen, han är en rolig, trevlig, kul jäkel. Och då måste vi väl samtidigt göra reklam då för den här träffen i Stockholm. Ni vet kanske mer om den än vad jag vet. Men vad jag vet är, med säkerhet, att lördagen den 18 november, då är jag i Stockholm och jag bor på Malmen. Och alla ni härliga människor som skriver massa kritik om mig och andra kanaler. Säger så här då, som jag har sagt nu ganska länge. Som arg utlandssvenska säger. Backa aldrig. Nej, men backa inte då. Kom till Malmen på fredag 6. Titta mig i ögonen och säg det som ni skriver på olika kanalers forum. Jag svär, om ni så blir 5, 10, 15, 30 som tittar med ögonen med bevis om vem jag är. Jag bjuder på gin och tonic eller vad fan ni vill allihopa. Men en sak kan jag säga. Jag har min mobil, jag kommer filma er, och ingen av er kommer komma. Vet ni varför? För ni backar allihopa hela tiden. Nu tar vi ett slutord om vad fan ni vill, höll jag på att säga. Håkan, du kan börja. Ja, nej, jag får väl försöka logga in här och se på tredje perioden. Det är väl min målsättning här. Fast de trilskas ju med de här jävla TV4-människorna. De är hemska. De vill ha betalt två gånger. Jag fattar inte vad det är frågan om. Men tusen tack Tim, vill jag säga, för den här liven. Det var ett tag sedan, men dina torsdagslive är alltid jättetrevliga. Och jag tycker Uffe och Östen och du och jag, Tim, det fungerar rätt så bra. Även du, många som har varit inne som mest, men alltid trevligt. Tack så hemskt mycket för att jag fick vara med. Absolut, och tack för att du är med. Du höjer alltid kvaliteten på våra lives, så att det är jättevälkommet. Och Öystein, vad säger du som dina slutord? Vi har alltid slutord. Nu får du säga dina egna slutord här idag, om vad ja. Du vill. Ja, jag ska försöka vara kort den här gången då, vilket är svårt som du vet. Men jag vill bara ändå säga att jag tycker det är extremt patetiskt att ifrågasätta de som, det är få som gör det, men det finns nättroll som gör det, som ifrågasätter då Håkans kompetens och erfarenhet utav dykeriet, va. De som gör det, va, skaffar ett liv, säger jag bara. Det är riktigt patetiskt, va. Och den här tv-serien, va, som de var inne på då, om Estonia, va,
vad Håkan som sa det, någon annan, man flyttar alltså, grejen är man flyttar fokus från fakta till drama. Det är det som är grejen. Man vill inte blotta, man vill inte att folk ska gräva i fakta, utan man gör ett drama av det. Fan, det är genialt. Och det kommer de flesta köpa som även ser på Let's Dance och liknande på fredagskvällar eller om det är lördagskvällar. Ja, så att, och jag säger som Tim också va, sa sist här nu, att backa aldrig. Så är det. Backa, stå för det du säger. Jag står också för det jag säger. Jag fejsar gärna också. Kom till Bornholm. Jag åker inte gärna till Sverige för det är under isen nu. Men kom till Bornholm, ska jag fejsa det. Ni som tycker att just det, den jävla pratkvarn som snackar skit. Så ska vi ta den fighten då. Öga mot öga. Tand för tand. Tack. Tack för att du var med här. Jättetrevligt, Tim. Absolut. Jag säger som arg utlandssvenska, men de backar alltid de här babbelhönsen. Det gör ingenting. De vet ju själva vem de är. Vad säger du, Ulf? Tack för att du var med första gången här. Du är alltid välkommen tillbaka. Jag gillar din röst framförallt. Men ibland även vad du säger också. Och vad ska du säga nu då? Ja, hör du. Vad ska jag säga nu? Ja, först vill jag säga då att jag tror att Öysten nere på Bornholm är lite ökänd faktiskt. Jag åker kring en RRB, Rolls Royce. Men det står för ökänd, för det står för Rambo Rönne. RR, Rolls Royce, Rambo Rönne. Sen måste jag säga, Håkan, hur mycket jag tycker om dig så tycker jag är tveksam om du har varit dykare. Jag menar, det där kan du ha haft en AI i örat och sen en sändare och så har du dykskolan där som berättar precis vad du ska säga. Det, jag tror det kan vara så, verkligen. För du verkar inte veta ett skit om dykning mer än att du kan väldigt mycket om dykning. Alltså det slår i hål på min hjärna någonstans. Jag förstår inte riktigt vad jag ska tänka här. Vänta här, jag måste samla mig nu. Ja, och sen Tim. Vad fan, sitta och dricka i tv sådär. Nej men, fan vad bra du är. Jag menar det. Och det är äppeljuice, det är vanlig svensk. Nej, det tror inte jag på. Jag bravo, bravo. Nej, det där var säkert någons apelsinskal. Nej men lyssna nu, du gör jättebra jobb och jag tycker det är fantastiskt att alla de här människorna, ni tre, plus så många andra då, som faktiskt har släppt rinken. På tal om hockey. Eller var det fotboll vi snackade om? Nej, men de släpper rinken och bara kör ut på isen och säger nu spelar vi. Det tycker jag om. Vi tycker vi spelar hockey på riktigt liksom. Det är vad jag tycker vi gör. Och du då, Tim, idag, nu och här. Det är ju din förtjänst att vi är här. Tack jättemycket. Öysten. Ja, när du sa rinken så måste jag säga det till alla då som darrar på manschetten. Släpp sargen. Okay. Tack alla som har varit inne idag. Vi var nära 500. Det blir många i efterhand. Ni är inte vana vid min live längre, men vi vänder in er igen. Så blir det högre siffror och trevliga kommentarer. Men ni som är här, det är ni som är viktiga. Det är ni som gör det här, för att vi fyra kan inte sitta här och snacka med varandra så här länge om det här annars. Tack för alla trevliga kommentarer. Det var nästan, nej det var i stort sett ingen helkorkad. Det var knappt en dummens. Tacksam för det och välkomna tillbaka. Kommentera, skriv vad ni vill. Undrar ni någonting, skriv till tvtimsweden@gmail.com och kolla såklart på Ulf-program, Håkans och Öystens, så ses vi snart igen. Vad brukar jag sluta med då, Håkan? Peace, love and understanding. Ja. Hej, hej. Ciao.